Vikingstad ligger i Linköpings kommun. Ödeshög är centralort i Ödeshögs kommun. Att köra från Vikingstad till Ödeshög tar 39 minuter. Vägavståndet är 53 kilometer. Större delen av färden går längs E4. Om man vill åka kommunalt tar man Östgötapendeln till Mjölby där man byter till buss 665 mot Ödeshög. Vikingstad ligger mitt på Östgötaslätten och hette Bankeberg innan 1927. Orten växte fram vid ett värdshus där postdiligensen bytte hästar på sträckan Ystad-Stockholm. Bankebergs före detta gästgivaregård i Vikingstad uppfördes på 1840-talet genom friherre von Lingens försorg. Byggnaden ersatte en äldre anläggning på andra sidan landsvägen. Fram till år 1970 var det här E4 som gick mitt genom Vikingstad. Ödeshög ligger i sydvästra Östergötland nära Omberg och sjöarna Tåkern och Vättern. Området kring Ödeshög har varit bebyggt sedan urminnes tider. Här finns boplatser från stenåldern, hällristningar från bronsåldern och ruiner från medeltiden. 2680 invånare bor i Ödeshög. ...2434 invånare bor i Vikingstad. Sen år 1873 passerar Södra stambanan Vikingstad. År 1875 inträffade järnvägsolyckan i Lagerlunda på Östra stambanan mellan Malmslätt och Bankeberg. Olyckan skedde när två nattåg frontalkrockade. 9 personer omkom och 3 skadades allvarligt. Under den första halvan av 1900-talet fanns en kvarn och ett mejeri här vid Bryggaregatan. Där är det tidigare godsmagasinet. Här låg järnvägsstationen. År 1888 fick Ödeshög järnvägsförbindelser med Vadstena och Fågelsta vid stambanan. Idag går inga tåg till Ödeshög längre. Persontrafiken upphörde 1958 och järnvägen revs 1991. Buss 665 till Mjölby tar cirka 35 minuter. I Vikingstad finns en del industrier och verkstäder. Här är Stora torget. Här finns ICA, bibliotek och konditori. Den största privata arbetsgivaren i Ödeshögs kommun är Ödeshögs Mekaniska AB. Samhällena Vikingstad och Ödeshög har ungefär lika stort invånarantal. Dock har folkmängden i Ödeshög minskat med 11% sedan 1980. Medan Vikingstads befolkning har ökat med 17% sedan samma år. Troligtvis kommer Vikingstad gå om Ödeshög befolkningsmässigt år 2025. Vikingstad ligger i Linköpings kommun där skattesatsen är 31,71% år 2021, vilket är den 37:e lägsta i Sverige. Ödeshög ligger i Ödeshögs kommun där skattesatsen är 34,15% år 2021, vilket är den 47:e högsta i Sverige.